Ja, då välkomnar vi Carina Bromark från Uppsala universitetsbibliotek. Hon är digitaliseringssamordnare där. Bibliotekarie tidigare varit specialiserad på bildsamlingar. Hon ska tala över rubriken Äntligen är alla bitar på plats. Uppsala universitetsbiblioteks väg till en effektiv digitaliseringsverksamhet. Välkommen Carina, varsågod. Tack. Jätteroligt att vara här med er allihop. Just det, universitetsbiblioteks väg till en effektiv digitaliseringsverksamhet. Det låter kanske inte så jättemycket 2018, eller? Några tänker att det här hör väl mer hemma år 2005 eller någonting. Jag har alltså jobbat med bildsamlingar sedan år 2000 ungefär. Och fram tills i höstas då blev utsedd till digitaliseringssamordnare på Uppsala UB. Och under min tid där jag jobbat med bilder har jag ofta fått den här frågan, eller kommentaren. Kolla vilka coola grejer andra gör med sina bildsamlingar på nätet. Varför gör inte ni det? Och mitt svar har varit ungefär, ja, vi har inte digitaliserat så mycket ännu. Vi är fullt upptagna med att hjälpa alla låntagare som efterfrågar bilder ur våra samlingar. Så vi hinner inte göra så mycket mer. Jag tror att det är jättemånga som känner igen sig i det här. Vi vet ju att det skiljer sig något enormt mycket på de olika ABM-institutionerna runt om i landet och i världen. Och vi hörde det även från Norge att det skiljer sig väldigt mycket åt. Uppsala UB är absolut inga pionjärer. Vi har lärt oss jättemycket av andra. Men jag tänkte att det kanske är några som vill ta del av vår resa. Hur vi blev lite mer effektiva. Det finns ju mycket mer än böcker i Uppsala UB. Som jag sa finns det enorma bildsamlingar. Det finns jättestora samlingar med handskrifter och arkiv efter olika personer och organisationer. Broschyrer, affischer, etc. Och sen de här enorma boksamlingarna och samlingarna med tidningar och tidskrifter. Men en jätteliten del av det här är digitaliserat. Typ en promille, max. Ja, så det finns jättemycket att göra. Men vi har börjat spotta ur oss mer och mer. Vi har ökat takten ganska rejält senaste tiden. Mellan 2016 och 2017 ökade vi digitaliseringstakten med 225%. Och då kanske man liksom undrar lite över siffrorna här. Det kan ju vara från 0 till 225 filer, eller? Ja. Men det är då... 2016 var det runt 54 000 filer som vi laddade upp i vårt system. Och 2017 var det 174 000 filer ungefär. Så det är väl lite så här medel, mycket. Men hur gick det till då? Hur kunde vi öka med 225%? Vi backar tillbaka till år 2015. Då hade vi hållit på med digitalisering i ungefär 15 år. Vi hade, ja, vi har som sagt jättestora fina samlingar som vi gärna vill digitalisera. Och vi hade även kompetens på i princip alla områden. Och vi hade utrustning. Men vi var inte effektiva, kan man säga. Vi hade flera olika arbetsflöden. För varje projekt som sattes igång så hittade vi i princip på ett nytt arbetsflöde. Det var även olika arbetsflöden på individnivå. Om man vill vara lite så här elak också så kanske det var, skilde sig lite mellan om det var måndag eller fredag. Vi hade en otydlig ansvarsfördelning. Ingen visste riktigt vem som gjorde vad. Vi hade ingen samordnare för hela processen. Varje arbetsgrupp skötte liksom sitt, men det var ingen som såg till hela processen. Vi hade en digitaliseringspolicy som varken var förankrad
i verksamheten eller spridd bland personalen, så att det var inte så många som kände till att den fanns. Vi hade flera olika system, vilket ju innebar att vi hade flera olika system att underhålla, vilket tar tid. Vi hade begränsad tillgänglighet. En del av det vi skannade sparades på en server internt och var inte tillgängligt för någon annan än personalen. Mycket publicerade vi ju, men i lågupplöst format. Och om man ville ha de högupplösta filerna så var man tvungen att kontakta personalen. Mm. Vägen till förändring då. Det började med att biblioteket genomgick en omorganisation där man började titta mer på och fokusera mer på verksamhetens arbetsflöden. Och det tillsattes en arbetsgrupp för att titta särskilt på det här med digitalisering. Jag var en av dem som ingick i arbetsgruppen. Och vi började med att titta på nuläget. Vilka system var det som användes? Hur många var det som jobbade i den här processen? Vilka intressenter hade vi? Och framförallt, hur avgränsade vi den här digitaliseringsprocessen? Och så föreslog vi ett nyläge, hur vi tyckte att det borde se ut. Och sen följde en implementering. Allt det här tog 2 år. Vi ska titta lite närmare på det. Det här är då den digitaliseringsprocess som vi liksom kom fram till. Jag tycker inte att det är jättespännande med såna här flödeskartor. Men det jag skulle vilja fokusera på är att vi oavsett liksom hur någonting kom in i vår... oavsett vad som initierade digitalisering så gick det samma väg nu. Och i producera-delen här längst ner, det vill säga göra analogt till digitalt, så ingick det alltid, eller det börjar alltid med att vi har någon slags katalogpost som vi sedan knyter filerna till. Och processen är inte färdig förrän filerna är sökbara och tillgängliga för alla. Mm. Och man kan säga att innan vi implementerade det här så den här planering och samordningen, den var liksom lite så här, nästan obefintlig. Det var mer efter principen den som skriker högst, vilket ju inte var så jätteroligt för de som jobbade i digitaliseringsstudio. Implementeringen handlade om att göra det nya arbetssättet känt och accepterat bland personalen. Nu är vi i en ganska stor institution och det var cirka 30 personer som jobbade på något sätt i den här processen. Om man inte är så många så tar det inte så lång tid att förändra arbetssätt. Om man bara är 2 personer så kan det ju gå ganska snabbt. Men här var det lite av en utmaning med, som sagt, många olika arbetsgrupper, många olika avdelningar, olika professioner som skulle samordnas, och det innebar en hel del möten och att skapa eller dokumentera rutinbeskrivningar på vårt då nya intranät också, som också var en utmaning. Att, det blev, tog mer tid och kraft än vad man kunnat ana. Riktlinjer för digitalisering behövde vi också. Vi stannade allt för ofta upp vid diskussioner om allt möjligt, hur saker skulle ske. Arbetsflödet, nu är första punkten, har vi börjat få koll på. Urval var en sån där sak som diskuterades hela tiden och tog alldeles för mycket kraft och tid. Nu har vi 2 urvalsgrupper. Användarnas urval och bibliotekets urval. Användarnas urval är till exempel forskningsprojekt. När forskare kommer till oss och ber om att få våra samlingar digitaliserade för att använda dem i sina forskningsprojekt.
Och här dyker då stenar upp igen. Det här är ett exempel från projektet Evighetsrunor som drivs av forskare vid Riksantikvarieämbetet och Runforum vid Nordiska språk, Uppsala universitet. Vi har satsat mycket på att förenkla för våra forskare när de ska samarbeta med oss. Att vi har koll på våra riktlinjer och på vår digitaliseringsprocess underlättar ju något enormt, kan man säga. Och de forskare som driver sådana här projekt med oss får också en utsedd kontaktperson från biblioteket som ser till att kommunicera hela vägen och ser till att vi levererar det som vi har kommit överens om. Det här är ett av de cirka 900 glasnegativ som vi digitaliserade inom projektet Evighetsrunor förra året. Det var väldigt lyckat med tanke på att vi kunde komplettera varandra så väldigt bra. Under den tiden jobbade jag fortfarande med bildsamlingarna, så jag var delaktig i det här. Då jag hjälpte till med att föra på den metadata som var viktig för oss på biblioteket och som vi hade kompetens för. Och då kan man säga att jag vet ingenting om runstenar, så att det var mest runstenar och glasnegativ och Otto von Friesen som är fotograf till alla de här bilderna. Just den här bilden kan man ju se att den är från Salabacke i Uppsala år 1904. Och det är lite ovanligt med den här bilden också att det är en person med på bilden. Jag vet dock inte vem det är. Annars för mig som inte vet någonting om runor och runstenar, så var de här högarna med glasnegativ var ju bara liksom bilder på stenar. Men nu, sen kunde forskarna hoppa in. När vi hade skannat allting kunde de sitta hemma på sina kontor och föra på metadata. Till exempel att den här stenen har ju då beteckningen U937, till exempel. Digitalisering på beställning. Det här hör också till användarnas urval. Det är sånt som beställs av allmänheten, forskare, studenter och kollegor på museer och så vidare, företag som vill ha digitala kopior. Det kan ju vara lite allt möjligt då som vi får in i vårt digitala arkiv. Här är till exempel en karta över Köpenhamn. En del av ett fotografialbum, ett brev från Karl Larsson och en gravyr som föreställer en tidig ballonguppstigning. Här har vi också satsat jättemycket på att förenkla för våra beställare och för kollegorna som tar emot bildbeställningar. Det har varit, många av kollegorna tyckte att det var ganska besvärligt förut. För de tyckte det var krångligt att prata om filformat och upplösning med beställarna. Och även för beställarna vet inte alltid heller vad det är de vill ha för någonting. Nu har vi förenklat det rejält och vi har förenklat prislistan så att allt är så få val som möjligt. Så att det ska ta så lite tid som möjligt att både från oss som jobbar på biblioteket och för våra beställare. Bibliotekets urval är ju då den andra urvalskategorin. Den följer våra riktlinjer eller våra kriterier då för urval. Och det här är några av de viktigaste då. Efterfrågan, där kommer användarna in igen. Vi jobbar mycket att ta hjälp av våra användare i det här, att de får bidra med sina önskemål och så. Men där vill vi gärna jobba lite mer och ha liksom mer av en plan för vad ska hända med det här när det är klart. Den här frågan fick jag av en student för några veckor sedan. Varför har ni urvalskriterier? Ska inte ni digitalisera allt? Och då blev jag först lite ställd, men hon visste ju inte hur mycket vi har i samlingarna. Att vi inte kommer att bli klara inom min livstid. Så. Men jag tycker ändå att det finns en klok aspekt i det här. Som jag sa tidigare så ägnade vi jättemycket tid åt att prata urval förut.
Och nu är det lite mer så där att ja, ska vi digitalisera det här eller det här? Då, nej, men vi kör både och. Det går liksom fortare än att fundera om vi ska göra det eller det. Liksom. Vi sätter igång. Så kan vi fundera över under tiden medan vi gör någonting. All planering som vi gör, det här med bibliotekets urval, det försöker vi göra så transparent som möjligt. Och visar upp på vår webb vad vi håller på med och i sociala medier och så. Det här är en bild ur vårt interna planeringsdokument. Där vi har en planering för de närmaste 2-3 månaderna för vad som pågår i vår digitaliseringsstudio. Så att nu, det är toppen för den interna kommunikationen kan jag säga. Då vet alla vad det som pågår och handläggarna vet när det är dags att leverera material. Och då vet man att det finns en plan. Det funkar inte att liksom dyka upp med någonting bara och säga, kan inte ni digitalisera det här? Vi har implementerat ett nytt system också som heter Alvin. Så vi har utvecklat tillsammans med Göteborgs universitetsbibliotek och Lunds universitetsbibliotek. Vid sidan av det använder vi även DIVA för publicering av publikationer utgivna av Uppsala universitet. Till exempel våra äldre avhandlingar från 1600-talet och framåt. Och det är ju ganska kul med DIVA också att vi kan se dagens avhandlingar vid sidan av de från 1600-1700-1800-talet. Vi gillar Alvin, främst på grund av att vi både kan långtidslagra och publicera, göra våra högupplösta filer tillgängliga för alla på en gång. Tillgängliggöra är ju det sista steget i vår digitaliseringsprocess. Det innebär att allt ska vara omedelbart tillgängligt för alla. På en gång. Och vi försöker då liksom, vi jobbar på att göra det tydligare också för alla när det finns någonting nytt. Och som sagt, helst under hela tiden. Och stötta mer i digital humaniora. Ja, mellan 2015 och 2017 då, så lyckades vi ju att åtgärda de här problemen som vi hade från början. Nu har vi ett arbetsflöde. Alla vet vem som gör vad. Jag har tillträtt som digitaliseringssamordnare och nu i år har vi även fått en IT-samordnare som också ser över hela processen eftersom det är sånt IT-tungt arbetsflöde. Flera system har blivit Alvin och delvis Divara. Begränsad tillgänglighet har blivit fritt tillgängliga högupplösta filer för alla. Och där är det ingen tvekan längre om att det ska vara så. Man kan sammanfatta det här med att det nu är mindre snack och mer verkstad. Vi ägnar inte så mycket tid längre åt som vi gjorde förut. Att diskutera varje steg i processen, hur det ska göras eller vem som ska göra det. Det enda liksom tillskottet vi har fått vad gäller personal är att det tillträdde en bildtekniker i april 2017. Annars har vi haft samma resurser som tidigare. En annan sak är att vi har gjort digitalisering till en del av den löpande verksamheten. Det tror jag också är någonting som gör att vi har lyckats med det här. Det är nu en självklar del av vår verksamhet. Och även en prioriterad sådan. Mm. Men vi är ju inte så där att vi är lugna och nöjda och klara nu, utan Alvin behöver utvecklas mer. Och där sysslar vi mycket med att se över våra krav och önskemål på Alvin, vad vi vill prioritera. Vi jobbar med att ta fram ett systemstöd för ärendehanteringen för att ytterligare förenkla det. Och vi har precis tillsatt ett digitaliseringsteam också för att underlätta kommunikationen och samordningen. Mm.
Tack så hemskt mycket. Tiden är egentligen ute, men medan vi riggar så kanske det är någon som vill ställa en fråga till Carina. Du nämnde digital humaniora där. Det har väl startats för ett par år sedan ett forum för digital humaniora. Det är någonting som ni jobbar nära? Eller? Ja, det är ju något som vi har på biblioteket och det pågår fortfarande. Mm. Sen har vi även nyligen tillsatt två bibliotekarier som ska stötta upp mer. Framförallt på den det digitala humaniora, ska man säga, labb kanske, i Engelska parken. Det är campusområdet för humaniora. Mm. Jättespännande. Det ser vi fram emot att följa också. Mm. Jättekul. Tack så mycket. Tack så mycket.